Hej! Nu ska vi läsa Vänner för livet från Språkvägen B. Först går vi igenom ordlistan. Ordlistan. Gå in på språkvagen.se. Här hittar du alla texter och alla kapitel. Nu studerar vi tema vänskap. Texten heter Vänner för livet. Här kan du lyssna på hela texten. Du kan lyssna på den, klicka på play, spela upp. Du kan också lyssna på alla ord från ordlistan. Du kan klicka på ett lyssna och säga efter. Ett tåg. Tåg. Ett tåg stannar. En tågstation. En tågstation. Ett tåg stannar på en tågstation. Japan. Finns. Det finns. På tåget finns en liten hund. En liten hund. En stor hund. En liten hund. På tåget finns en liten hund. Ensam. Hunden är helt ensam. Ensam, bara en. Finns ingen annan. Ägare. En ägare. Hunden har ingen ägare. En ägare, det är en person som har något. Till exempel en bil. Så bilens ägare. En bilägare. Ett hus. Husägare. En person som äger ett hus. Ägare. Hunden har ingen ägare. Tar med. Hem. Mannen tar med hunden hem. Blir. De blir bästa vänner. En vän. Många vänner. Bästa vänner. De blir bästa vänner. Jobbar. Mannen jobbar. Var jobbar han? Mannen jobbar på ett universitet. Rs blir sh. Universitet. I en annan stad. En stad. En annan stad. I en annan stad. Åker tåg. Han
åker tåg. Han åker tåg till jobbet varje dag. Till jobbet. Han åker tåg till jobbet varje dag. En morgon. Vi skriver morgon men säger morgon. Morgon. Varje morgon. Varje morgon. Varje dag. Varje kväll. Varje natt. Varje morgon. Tillbaka. Tillbaka. Kommer tillbaka. Mannen kommer tillbaka på kvällen. Kommer tillbaka. Tillbaka. Jag kommer tillbaka från jobbet. Han kommer tillbaka från jobbet på kvällen. Väntar. Hunden väntar på honom. På mannen. Väntar. Man säger väntar på. Väntar på honom. Jag väntar på dig. Du väntar på mig. Vänta på mig kan jag ropa till min kompis. Vänta! Vänta på mig! Eller vänta på tåget. Väntar på bussen. Väntar på något eller någon. Väntar på. Aldrig. Aldrig. Mannen kommer aldrig tillbaka. Aldrig. Alltså kommer inte. Nej. Aldrig. Sjuk. Mannen blir sjuk. På jobbet. Sjuk. Dör. Mannen dör. På sjukhuset. Dör. Samma. Samma. Samma tid. Samma. Samma skola. Samma tid. Samma hus. I samma stad. Samma. Hunden kommer till stationen. Samma tid. Vid samma tid. Tror. Tror. Hunden tror att mannen kommer tillbaka. Hunden väntar på mannen. Hunden tror. Tänker. Tror. Hunden tror att mannen kommer tillbaka. Hunden väntar och väntar på mannen. Hunden väntar på honom. Människor. En människa. En människa. Många människor. Många människor. Ger. Vatten. Vatten. Dricka vatten. Vatten. Ett år. Ett år har 4 årstider. Vilka årstider? Årstider. Vår. Sommar. Höst. Och vinter. 4 årstider. Vår, sommar, höst och vinter. Hunden väntar på mannen. År efter år. Vår, sommar, höst och vinter. År efter år. Träna läsa texten och
lyssna på texten. Träna nya ord. Lycka till!